Fråga 1. Vilken visdom härstammar från att Adam, må frid vara med honom, blev utvisad från paradiset och att några av människans söner skickades till helvetet? Vad var orsaken till det? Svar. Orsaken till detta rör utförandet av plikter. Plikten som Adam ålades ledde till resultat som avslöjandet av all mänsklig andlig framsteg och uppenbarelsen av alla mänskliga potentialer samt människans grundläggande natur som en omfattande spegel av alla gudomliga namn. Om han hade förblivit i paradiset skulle hans rang ha varit fastställd som änglarnas. Människans potentialer skulle inte ha blivit avslöjade. I vilket fall som helst är änglarna, med sina oföränderliga rangordningar, många och det finns ingen anledning för människan att utföra deras sorts dyrkan. Eftersom gudomlig visdom krävde ett ansvarsområde i proportion till människans potentialiteter som skulle färdas genom oändliga grader blev han utvisad från paradiset för sitt välkända synd, då synd är nödvändig för mänsklig natur och motsatt änglarnas natur. Det vill säga, precis som det var ren visdom och ren nåd att Adam skulle bli utvisad från paradiset, är det rätt och rättvist att de otroende skickas till helvetet. Som det framgår av den tredje indikationen i den 10:e texten begick den otroende endast en synd under sitt korta liv, men synden omfattade oändlig orätt. Ty otroendet är en förolämpning mot hela universum. Det förnekar värdet av alla varelser. Det förnekar vittnesbördet om Guds enhet från alla skapelser och visar förakt mot de gudomliga namnen, vilkas manifestationer kan ses i speglarna av varelser. Därför, för att hämnas på varelsernas rättigheter gentemot den otroende, kastar deras monark, den allsmäktige av härlighet, de otroende i helvetet, och detta är ren rätt och rättvisa. För en oändlig brottslighet kräver oändligt straff.